Hej på er, kära vänner. Joel här. Välkommen till min kanal. Jag nu inför Liseberg 15 års åldersgräns på nya skräckhuset 7 som kommer öppna under Halloween, som har premiär den 7 oktober. Nu ska vi lyssna på ett inslag här om detta. För första gången under Halloween så inför Liseberg åldersgräns på en attraktion. Det är skräckhuset 7 som kommer att öppnas under Halloween. Och ett besök där kräver att man fyllt minst 15 år. Mårten Westlund, du är tillförordnad marknadschef på Liseberg. Var är den åldersgräns? Ja, vi har ju jobbat med Halloween-konceptet under ganska många år nu. Och jobbat med många de här onda clowner, demoner, fallna änglar och så vidare. Saker som ligger ganska långt ifrån det egna livet ofta. Men nu jobbar vi med de 7 dödssynderna. Och då är det frågor som kommer lite närmre och vi drar dem till sin extrem. Och då kände vi att nej, men här får vi nog faktiskt ta höja åldersgränsen. För det här är ett lite mer intellektuellt krävande skräckhus än vad de tidigare har varit. Hur ska ni kontrollera det? Ja, vi kommer ju ha skyltar och vi kommer att kontrollera det vid ingången. Så att man ska vara 15 när man kommer. Spöket, Hasse Andersson, P4 Göteborg. Ja, så där hörde ni inslaget om detta med att Liseberg för första gången inför 15 år som åldersgräns på skräckhuset 7, som är årets skräcknyhet som ersätter The Experiment, ja, som var där. Där uppe vid atmosfär innan. Där kommer det ju vara skräckhuset 7. Ja, det är en av årets skräcknyheter under Halloween. Och den 7 oktober är det premiär. Ja. Jag hoppas ni vågar testa denna skräckhus. Det är ju med 7 dödssynder. Ja. Så. Och man måste ha minst fyllt 15 år för att få besöka det. De kommer ha skyltar och kontrollera det vid ingången också. Som det sades i inslaget. Ja. Jag ska nog testa den. När jag kommer dit på lördag och söndag. När jag är där på Halloween premiär helgen. Ja. Ni får en bra måndag.